till många stora glädje fanns de. Tegra 4 kommer dyka upp i surfplattor och telefoner framöver. Fan också, skit. Signalstyrkor eller olika signal... Nej, fan. Ja. Den här mjukvaran ska vara ut... Fan, jag tappar bort mer. Grafiska kraft då som Nvidia... Olika bra i olika områden. Eller... Så, Tegra 4 på CES 2013. Mörk grotta, eller jag vet inte, Corsair har... Nej, vi kör om den. Det här är alltså en hårddisk som baseras ut på en mekanisk hårddisk. Det är ingen flash-enhet. Ja, ta om. Vi har två tv-modeller som ska vara lite billigare. Vi skiter i den och så kör vi nytt. En rejält högupplöst skärm med 4K-upplösning. Och varför svamlar jag så här mycket? Jag tycker vi kör om här. Att man fixar till det här i den slutgiltiga produkten, för det känns ganska... Och ja, det är rätt dålig kvalitet just nu. Jag vill nog köra om den här. Vi står här nu efter Sonys presskonferens här på 2013. Kylar till... Samsung fortsätter att bygga vidare på Ultracons IR-öga så att du kan, helt, ja, du kan spela in... Nej, fan. Skit i det. Helt enkelt hela tiden. Fan. Det är tydligen inte bara jag som har en förkel. Samsung har ju kört hårt med sin Note-serie och nu är det Huawei. Och det kommer att dyka upp då i slutet på nästa år. Fan också, jag fumlar den totalt. Två av de absolut nej, fan kan vi tycka att 3D-tekniken är ganska mycket PR och lite, ja, verklig fan. Det verkar inte bara vara jag som har lite förkärlek. Fan. Just med passiva glasögon så har du helt enkelt, du delar upp bilden i två delar så att 1080p blir ju bara då hälften. 520. Fan. Det är om man går ut till exempel i skrivbordsläge. Ska vi se om vi kan lyckas ta oss dit. Så, vilket fan. Fan, vad är det här nu? Som de flesta kan vi tycka att 3D-tekniken i TV-apparater är lite väl... tekniken är lite mycket PR-ig på, lite för lite... track. ZTE är en... Ja, vänta, jag har en kille som står här bredvid. Står han i vägen? Alltså... Han kommer gå framför oss. Jag tror du filmar nu. Styrning av olika produkter hemma med våra smartphones och mobil. Ja. Så, ni har precis haft presskonferens här på CES 2013 och man har precis som väntat lanserat två nya telefoner. Eller en ny telefon som... Ja, det här är undersökande journalistik när det är som bäst. Det är på slutet av sista dagen här och Henke har intagit en massagestol modell, jag vet inte, modell värre. Jag har precis legat här, jag vet inte, säkert 20 minuter och blivit knådad till 1000. Det var grymt skönt när det sticker hela kroppen. Ja, jag vet inte, vi får se om vi kommer härifrån för att det här var ganska behövligt. Det finns rätt mycket sådana här massagestolar faktiskt. Så det här, ja, vi ser här, tummen upp. Det är redaktörens val på massagestolarna här på CES.